Välkommen att fira gudstjänst i Ekumeniakyrkan i Fagerås denna långfredagen. På nattvardsbordet ligger 5 röda rosor, en för vart och ett av Jesu sår. I händerna, i fötterna och i sidan. De ligger där och ropar ut Jesu smärta och hela världens smärta. De får ligga där och vissna under gudstjänsten. Vissna och dö. Vi ber. Tack Gud att du är här. Och att vi är här. Och att vi får vara tillsammans. Amen. På vägen ut träffade de en man från Kyrene vid namn Simon, och honom tvingade de att bära hans kors. När de kom till ett ställe som kallas Golgota, vilket betyder skallen, gav de honom vin att dricka, blandat med galla. Han smakade på det, men ville inte dricka. När de hade korsfäst honom delade de upp hans kläder genom att kasta lott om dem, och sedan slog de sig ner där och vaktade honom. Ovanför hans huvud hade de satt upp anklagelsen mot honom som löd: "Detta är Jesus, judarnas konung." Samtidigt med honom korsfästes 2 rövare, den ene till höger och den andra till vänster om honom. De som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sa: "Du som river ner templet och bygger upp det igen på 3 dagar, hjälp dig själv nu om du är Guds son. Stig ner från korset." Översteprästerna, de skriftlärda och de äldste gjorde också narr av honom och sa: "Andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han är Israels kung, ja, nu får han stiga ner från korset så ska vi tro på honom. Han har satt sin lit till Gud, nu får Gud rädda honom om han bryr sig om honom. Han har ju sagt att han är Guds son." På samma sätt blev han skymfad av rövarna som var korsfästa tillsammans med honom. Vid 6:e timmen föll ett mörker över hela jorden, och det varade till 9:e timmen. Vid 9:e timmen ropade Jesus med hög röst: "Eli, Eli, leba sabachthani," vilket betyder: min Gud, varför har du övergivit mig?" Några som stod där hörde det och sa: "Han ropar på Elia." En av dem sprang genast bort och tog en svamp,
fyllde den med surt vin och satte den på en käpp för att ge honom att dricka. Då sa de andra, låt oss se om Elia kommer och hjälper honom. Men Jesus ropade än en gång med hög röst och gav upp andan. Då brast förhänget i templet i två delar, uppifrån och ända ner. Jorden skakade och klipporna rämnade och gravarna öppnade sig. Många kroppar av avlidna heliga uppväcktes och efter hans uppståndelse lämnade de sina gravar och gick in i den heliga staden och kunde ses av många. När officeren och de som bevakade Jesus tillsammans med honom såg jordbävningen och det andra som hände greps de av en stark fruktan och sa, den mannen måste ha varit Guds son. Där var också många kvinnor som stod längre bort och såg på. De hade följt med Jesus från Galileen för att tjäna honom. Och bland dem var Maria från Magdala och Maria som var Jakobs och Josefs mor och modern till Zebedaios söner. På kvällen kom en rik man från Arimataia som hette Josef och som också han hade blivit lärjunge till Jesus. Josef gick till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Pilatus gav då order om att den skulle utlämnas och Josef tog kroppen, svepte den i rent linnetyg och lade den i den nya grav som han hade låtit hugga ut åt sig i berget. Sedan rullade han en stor sten för ingången till graven och gick därifrån. Maria från Magdala och den andra Maria var där och satt mitt emot graven. Vi ber. Gud, låt ditt ord få beröring med våra liv så att det blir på riktigt. Amen. Simon från Kyrene vet hur det känns att bli tvingad att bära en annans kors. Och det händer oss också ibland. När vi drabbas av ångestöverföring mot vår vilja. Eller när någon vi älskar har det väldigt tufft. Och då vill vi kanske vara med och bära lidandet. Bär varandras bördor, skriver Paulus i Galaterbrevet. Ibland bär vi för att vi vill. Och ibland tvingas vi att bära. Långfredagen, den mörk dag med tunga berättelser. Vi vill inte att det ska vara mörkt. Vi vill att livet ska vara lätt och ljust och vackert. Det var ju så det var tänkt från början. Allt skapades gott, mycket gott. Men nu är det inte så enkelt. Våra liv har lärt oss att ibland så är det bara mörkt. När den en älskar och som en kände sig trygg med sviker och lämnar. När sjukdomar hotar livet. När någon nära dör. Någon måste kanske lämna sitt arbete eller sin livsuppgift mot sin vilja. Livet är skört och ständigt hotat. Och därför är det så skönt att långfredagen finns. För att den är sann och ärlig. Och det är skönt att skärtorsdagen finns, som var igår kväll, med berättelserna från Getsemane om ångest och rädsla och kamp. Också det har Jesus delat med oss. Långfredagen berättar för oss att Jesus har varit där i mörkret, är där, här, delar det med oss. Vi är inte övergivna. Och många av oss har upplevt det, att vi är inte ensamma i mörkret. Men vi kan också uppleva den totala ensamheten och övergivenheten. När livet får oss att tvivla på att Gud överhuvudtaget bryr sig. Känslan att Gud är helt tyst och frånvarande. Det kan kännas fullständigt omöjligt att ens föreställa sig att det finns en Gud.
Vi hörde Jesus ropa på korset: min Gud, varför har du övergivit mig? Det är bra att de orden står där. Erkänner att så här mörkt kan det vara. Är det. Men i mörkret finns Gud. Kanske kan vi våga vara närvarande i varandras mörker. Våga stanna kvar, se, lyssna, bry oss när någon mår dåligt. Vi behöver inte ha något fint att säga, bara vara nära. Och den här våren, coronatiden, coronasmitta, så får vi vara nära på telefon. Eller med någon meters avstånd. Men ändå kan vi få vara en hälsning från Gud. Medlidande. Jesus lider inte istället för oss. Han lider med oss. Medlidande mitt i allt vårt lidande. Vi är inte ensamma. I söndags eftermiddags, då hade vi en pilgrimsvandring. Vi gick till en sjö, vi gick över ett berg, vi gick i skogen. Och vi pratade om fåglar och läste bibelord om fåglar och funderade på vad de har att säga oss. Korpen, örnen, duvan, sparven. I en av texterna så står det: inte en sparv faller till marken utan att er fader vet det. Och jag har hört att en annan möjlig översättning av den versen är: inte en sparv faller till marken utan att Gud är med. Gud är med varje sparv som faller till marken. Varje näbbmus som dör i en hårde. Och varje människa. Gud är med. Och så fortsätter Jesus i det bibelstället med att säga: och ni är värda mer än aldrig så många sparvar. Men Gud är med också varje sparv. Matteus berättar att när Jesus dör så spricker förhänget till det allra heligaste i templet uppifrån och ända ner. Och jag har hört nu i vår en tolkning av det som jag inte hade hört förut. Att det är Gud som sliter sönder sina kläder i sorg och förtvivlan över att det måste vara så här. Att detta måste ske. Sliter sönder sina kläder i sorg över att Jesus dör. Sliter sönder sina kläder i sorg över att sjukdom och död härjar i världen den här våren. Lider med. Jag tror inte att lidandet, sjukdomen, döden är Guds vilja. Jag tror inte att Gud hade menat det och tänkt det. Sen kan vi hitta en mening mitt i lidandet. Att se att Gud inte överger någon, inte någonstans. Och Gud lovar oss att inte lidandet och inte döden är slutet. Det är det som är korsets mysterium. Vid korset så är allt upp- och nervänt. Att Jesu död dödar ondskan. Och Jesu död dödar dödens makt. Hur kan vi inte förstå? Vi blir inte skonade från lidandet och döden. Men det är inte slutet. Och vi är aldrig ensamma. Gud är med och älskar och älskar och älskar. Amen. När tillvaron skakas, när osäkerhet råder och
det som vi förut tog för givet inte kan tas för givet längre. När framtiden är oviss, när oro och tvivel tär och gör stegen tunga och utan riktning. När världen omkring oss förlorar sin färg, när allt som vi känner är ett inre av kaos, av känslor och frågor. Ta emot Guds välsignelse. Gud välsignar dig och beskyddar dig. Gud låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Gud vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred, sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.